1, 2, 3, 4. Barn i flyktingläger behöver mer än bara mat och kläder. Det insåg eldsjälen Hanna Al-Ramli. Helt utan budget har hon på några år skapat närmare 30 bibliotek med barn- och ungdomsböcker runt om i Jordaniens flyktingläger, som tagit emot mängder av barn från det krigsdrabbade Syrien. By culture and education, I think it's better way to help. I dream to them best future, and they deserve. They deserve the best life. Genom stöd från Postkodlotteriet i samarbete med Rädda Barnen och Diakonia kan verksamheten utökas, bland annat genom inköp av datorer.